Det handlar om en, för mig så handlar det om en ny uttrycksform, att gestalta polarhistoria som interagerar med modern forskning. Att uttrycka det i en ny form på scen genom dans, musik, kanske andra uttryck. Det började med att jag såg föreställningen av Share Music för en tid sedan, Hi-Hat. Och Sofia och jag hade pratat lite löst om att kanske göra någonting på André-historien som är så pass suggestiv och som också har använts med ganska många olika uttryck. Så det låg lite vilande egentligen. Tanken hade bara väckts. Och sen hade vi också skolans polardagar, ett program som hålls fortfarande på Östkanten, där forskare kom hit och berättade för barn och ungdom. Och då lyssnade jag på en föreläsning av en biolog, Anders Torstensson från Göteborgs universitet, som pratade om alger. Och han gjorde det på ett sånt fascinerande, pedagogiskt och spännande sätt. Jag såg på barnen hur de liksom fängslas av den här lilla, lilla algen, icke sebar för ögat. Och fick samtidigt förståelse för att den här algen är så kolossalt viktig för vår existens. Och då såg framför mig en scen, Hi-Hat, fast det ska vara en alge på något sätt. Att de möts där. Jag tycker att det är spännande också att om man kan kombinera just de historiska expeditionerna med dagens forskning. Att lite använda dåtidens dramatik och äventyr som finns inkapslat, menar jag, i gamla expeditionsberättelser. Att få det liksom att triggas av det som liksom går vidare sen fram till dagens forskning. Och väcka engagemang och nyfikenhet på dagens polarforskning. Det gäller också för vår, för museet, att vi hittar en referensgrupp när det gäller vetenskapen kring det hela. Så att vi är säkra på vad vi säger, vad vi uttrycker. Så det inte blir något flams, utan det måste vara konkret. Det ska vara vetenskap, det är ju viktigt. Det ska vara vetenskapligt, men i en väldigt populär form. Så populärt att man kan dansa det. Man kan dansa algen i Arktis. Det är väldigt stort att vi då har också fått med Åsa Johannesson som regissör på en polarforskningsexpedition. Man har aldrig haft regissörer tidigare. Jag tycker att det är fantastiskt. Och det är också en signal, kan jag tolka så, från Polars sida, att de tycker att det här är spännande. Det känns jättestort. Och det är liksom en signal om att nu är vi på gång, nu rullar det på. Det är liksom ett syfte med det, att väcka engagemang kring samtidsfrågor, samhällsfrågor, kring hållbarhet, ekologi och en hållbar framtid. Det är det allting syftar till när vi använder det historiska perspektivet kopplat till dagens forskning, centrerat kring algen såsom syresättare. Kontentan ska vara mer upplysta, mer fokuserade på framtidsfrågor och mer beredda att också ta initiativ att förändra vårt sätt att leva.